här en match som är en tvillingmatch. Vi har Rabbit mot Chester. Det kommer bli mycket svårt att avgöra vem som är vem, såvida att man inte tittar på FD-kartan. Chester spavnar alltså uppe till norr och Rabbit spavnar nere i söder. Båda flyger FA-18 Hornet. Båda planen passerar nu varandra. Förbereder sig för merge och fight on! Båda planen styr just nu för att försöka komma i position för skott. Det är Chester som väljer att svänga snett uppåt och förlorar därmed fart, vilket kan vara till fördel för Rabbit som svänger om och därmed hamnar i en fördelaktig position för eldgivning. Däremot så verkar det som att Chesters flygplan har svängt tillräckligt mycket för att Rabbit inte ska få ett enkelt skott. Snarare så är det så att Rabbit försöker accelerera på tok för snabbt, men får inte ett läge. Close. Ja. Rabbit försöker att få iväg en salva, men blir hängandes i luften och kommer behöva återfå sin fart innan han kan göra någonting. Det är möjligt att han från det här läget försöker att fortsätta sin jakt på Chester. Men frågan är om han har tillräckligt mycket fart. Frågan är om han har tillräckligt mycket aerodynamik för att få planet att göra som han vill. Det är mycket möjligt att Rabbit i det här läget inte kan komma ikapp Chester. Men jag har haft fel förut, så vi får se om jag har haft fel den här gången. Chester ser till att dra ifrån rejält. Han drar på dubbel efterbränningskammare, men upprätthåller en sväng, vilket kommer göra att hans avstånd till motståndet inte kommer minska. Däremot verkar det som att Rabbit fortfarande inte har aktiverat sin efterbränningskammare. Kan det vara så att Rabbits taktik är att försöka få Chester att göra så pass många och komplicerade undanmanövrar att han antingen får slå på bränsle eller flyger sönder sitt plan? All taktik är tillåten och manöverkill är lika giltig som någon annan. Rabbit fortsätter att klänga på Chester som en fästing. Och det kan faktiskt vara så att Chester har gjort ett någorlunda misstag i sin taktik att fortsätta svänga runt. Rabbit kan utan problem hänga på honom. Och för varje sväng så verkar det dessutom som att Rabbit kommer närmare. Rabbit inser att han får med sin lägre hastighet en något snabbare svängradie. Och det skapar problem för Chester som nu finner sig under eldgivning. Däremot så måste ju Rabbit också vara försiktig så att han inte slösar bort all ammunition i ett enda fruktlöst anfall. Chester fortsätter att tappa höjd men är inte träffad. Problemet med Chesters taktik har nu visat sig. Rabbit fortsätter helt enkelt att närma sig samtidigt som Chesters försök att aggressivt svänga ifrån inte fungerar på grund av hans försök att hålla uppe farten. Lång salva från Rabbit. Vinnare är Rabbit. Fight on! Det verkar som att Rabbit dessutom lite snissligt där fällde ut sin luftbroms för att minska sin hastighet inför just mergen. Chester utför exakt samma manöver och försöker helt enkelt att svänga i ett så bra läge som möjligt. Men vad Chester inte tar hänsyn till i det här fallet är att han samtidigt drar på full gas, vilket gör att hans svängradie blir mycket högre än om han skulle till exempel ha en lägre motoreffekt. Antagligen är Chester orolig för att han ska tappa för mycket fart med sina svängar.
Våra planer befinner sig just nu i varsin del av en radio, men det verkar som att Rabbit kommer innanför. Lite bättre där, men också lite långsammare. Chester kommer från en vinkel där Rabbit inte kan kompensera, men dessvärre så tappar Chester möjligheten att avfyra sina vapen. Samtidigt så försöker Rabbit här att, mycket klokt, att hålla sig så pass långsamt så att Chesters manövrar inte blir mycket värda. Oavsett hur Chester manövrerar försöker då Rabbit hålla sig inom en position där han kan intervenera oavsett vart Chester befinner sig i radien. Så Rabbit tappar på grund av sin låga farthöjd. Det kan ha varit så att Rabbit har låtit vågspelet gå lite för långt åt det ena hållet. Så det kommer att bli intressant här och se vilken av de båda sidorna som kommer att helt enkelt bryta sitt flygmönster först. Kommer det bli Rabbit som överger sin långsamma manövrering? Eller kommer det bli Chester som kan utnyttja sitt fartövertag till slut? Kom igen, Chester. Verkar som att Chester kanske till och med har tjuvlyssnat lite. Om Chester bara ströp sin fart? Egen... Om massor, Chester... men det hjälper väl inte när inte pricka någon svänghastighet. Om Chester nu bara skulle bestämma sig för att strypa sin egen fart, så hade han kanske kommit in mer effektivt inom Rabbits skjutradie. Men det verkar som att det kan vara så att han gör misstaget att försöka kompensera allt för mycket. Jo då, det verkar sannoliken som det är det misstag som Chester har gjort. Chester försöker nu att kompensera. Och det verkar till och med som att Rabbit kan ha stollat ut. Chester ligger i bra läge här! Mycket bra läge för Chester! Mycket bra läge! Ja. Chester vinner! Chester vinner! Var något inför slutändan? Mina pengar är på att just Chester är den som kommer att göra någonting lite mer oväntat. Hittills har gjort exakt samma sak. Och därmed tillåtit Rabbit att ha initiativet under en större del. Kontakt. Båda kommer att mötas över Anapa. Och båda flyger FA-18C Hornet. Så det blir en jämn fight där enbart piloternas taktikval och flygarförmåga står på spel. Tre kvar. Båda flygarna ser varandra. De förbereder sig för merge. Fight zone! Chester väljer exakt samma taktik som han har valt de tidigare sidorna. Det innebär således att det inte går att lära gamla hundar sitta. Frågan är om det kommer att hjälpa för Chester eller om Rabbit har hittat någon sårbarhet i den här taktiken. Båda sidorna går head to head. Försök till skott kommer och skott kommer! Bra skjutet av Chester som fick en mycket bra träff där. Vinnare Chester. Vinnare är Chester med 2-1 över Rabbit. Och det är den snabbaste matchen hittills.